Uppgiften 11.17. Jag har ett uttryck 30 minus A dividerat med 2 plus 4. Och jag får veta att det har värdet 3. Vilket blir värdet då endast den vänstra parentesen tas bort? Och för att kunna lösa A, B och C-uppgiften så måste jag först göra beräkningen som talar om vad A är. Alltså hur stort A är. Så jag skriver upp det här som en kvot. Jag skriver alltså här 30 minus A dividerat med 2 plus 4. Och det här skulle då vara lika med 3. För att kunna tala om vad A är så vill jag göra A ensamt. Jag börjar att räkna ihop 2 plus 4 här till 6. Så jag har alltså då 30 minus A dividerat med 6 är lika med 3. Nu vill jag göra A ensamt så jag börjar med att försöka ta bort den här divisionssexan. Och den får jag bort genom att multiplicera vänster och höger led med en sexa. Och då får jag 6 delat med 6. De tar ut varandra. Kvar på vänstersidan får jag 30 minus A. 3 gånger 6 är 18. Så nu har jag 30 minus A. Jag vill göra A ensamt och jag vill även göra A positivt. Och här har jag ett negativt A. För att göra A positivt så måste jag flytta över A på andra sidan. Och det gör jag genom att ta plus A här. Jag skriver A plus här. Och så blir det plus A här. Och då har jag A minus A. De två tar ut varandra. Så här på vänsterledet, här i vänsterledet så har jag bara kvar 30. Och här har jag lika med 18 plus A. Jag vill göra A ensamt. Så därför drar jag bort 18 där. Och jag drar bort 18 på den sidan också. 30 minus 18, det är 12. Lika med A. Alltså vet jag det att A är lika med 12. Och det måste jag använda mig av för att lösa A, B och C-uppgiften. Och vad blir värdet om den vänstra parentesen tas bort? Alltså om den här parentesen tas bort, hur ser det då ut? Så att jag skriver A här. Då blir det alltså 30 minus A dividerat med parentes 2 plus 4. Det här, och så slutparentes. Det här kan jag skriva om som 30 minus A delat med 2 plus 4. 2 plus 4 är 6, så jag skriver om det igen som 30 minus A delat med 6. Och frågan är, vad blir det här om A är lika med 12 här? Så jag kan skriva då 30 minus 12 genom 6. 12 genom 6, det är 2. Så jag får alltså 30 minus 2 lika med 28. Så svaret på A-uppgiften är 28. B-uppgiften. Här ska jag ta bort den högra parentesen. Och istället för att skriva talet A här så kan jag skriva in talet 12 direkt om jag vill. Det kan jag göra även i A-uppgiften. Men jag tar bort bara den högra parentesen och istället för A så skriver jag 12. Så att jag får 30 minus 12. Och så ska jag ta bort den högra parentesen. 2 plus 4. Om jag skriver det här som ett vanligt bråktal som man känner igen så blir det alltså 30 minus 12 dividerat med 2 plus 4.
30 minus 12. Vad är det? Det är 18. 18 delat med 2 plus 4. Lika med, och så fortsätter jag här nere. 18 genom 2, det är 9 plus 4. Lika med 13. Så svaret, om jag tar bort den högra parentesen, det blir 13. Och i C-uppgiften så ska jag ta bort båda parenteserna. Och om jag tar bort båda parenteserna så får jag då alltså, sen stoppar jag in 12 istället för A, så att jag får då 30 minus 12 delat med 2 plus 4. Skriver om det här på ett sätt som jag känner igen bättre. 30 minus 12 delat med 2 plus 4. Fortsätter raden under. 30 minus 12 delat med 2, det är 6. Sen ska jag addera 4 till. 30, ta bort 6, så har jag 24. Sedan ska jag addera 4. 24 plus 4, det är 28. Så.